Landslagsstjärnan och RB Leipzig-proffset Emil Forsberg och hans fru Changa har blivit föräldrar. På Instagram visar de upp bilder på sin nyfödda dotter Florence. Kunde inte vara mer stolt, skriver han i inlägget. Emil Forsberg var med och gjorde succé med Sverige i VM i Ryssland. Mittfältsstjärnan var högst delaktig i vinsten mot Schweiz där han gjorde det avgörande 1-0-målet som tog laget till kvartsfinal. Ett bra VM-slutspel och en fin säsong i de tyska laget RB Leipzig har gjort att han är en hett byte på spelarmarknaden, rapporterar Aftonbladet. En av intressenterna ska vara italienska storklubben Roma. Det är smickrande att klubbar visar intresse och jag känner till just det, men just nu koncentrerar jag mig bara på Leipzig, sa 26-åringen till Bild. Today the family could be bigger. Couldn't be more proud of you both. You are my everything heart. Bildkälla Instagram snabel och Forsberg10. Samtidigt som han gör succé på fotbollsplaner runt om i Europa har han nu även fått något annat att glädjas åt. I februari i år kunde Aftonbladet avslöja att Emil och hans fru Changa skulle bli föräldrar. Det är svårt att jämföra med något annat, det är ditt eget kött och blod. Det känns spännande, lite svårt att fatta, såklart, känslan nu är helt fantastisk, sa Forsberg i en lång intervju med Sportbladet inför VM. Och nu är barnet kommit till världen. Under tisdagsmorgonen publicerade både Emil och Changa en bild på nyfödda dottern Florence. Emil och Changa har varit ett par i 13 år. Emil Forsberg är dock inte den första landslagsspelaren som blivit förälder. Mitt under VM-slutspelet i Ryssland blev Andreas Granqvist pappa till sitt andra barn, men eftersom att hans partner, Sofia Granqvist, födde dottern mitt under det brinnande VM-slutspelet så kunde inte Andreas Granqvist själv närvara vid födseln något. Som tog hårt på Sofia, klart det är tråkigt att han förmodligen missar min andra förlossning, men jag vet att jag klarar det själv med min familj och nära vänner, sa Sofie Granqvist till Aftonbladet då. Läs mer om det här.